6124, vilka av punkterna ligger på grafen till? Vi har y är lika med 5 är där med 2x. Så vad ni kan göra är att ni ska titta på värde på x. Så om x är lika med 2, samma som i a som är 2 och 9. Så har vi y är lika med 5 är där med 2. Multiplicera med 2 så har vi 9. Det här är jag. Så x är lika med 0 samma som i b 0 och 7. Y är lika med 5 och därmed 2 multiplicera med 0. Det är 5. Det här är en nej. Om x är lika med negativ 2 samma som i c som är negativ 2 och 1. Så har vi y är lika med 5 och därmed 2 multiplicera med negativ 2. Så har vi 1. Det här är ja. Så A och C är i svaret.